Så, bra. Vi har micken på också. Oh. Hem mot helt fantastiskt mångfald av rad. Okej. Okay. Söt. Jag hör galopp. Galopp, du hör galopp. Okej, okay, bra. Oj. Va? De skriker de där. Hej. Hej. Åh, Idris. Ska han vara med från början? Utforska storslagen natur. Åh, dina dalen. Titta en uggla. Titta där. Mm. Titta, ser du ugglan där? Skaffa vänner och kanske fiender. Åh, nej. Ska vi få se James nu? Ska han vara vår fiende, tror du? Jag vet inte. Upplev både vardagsliv och episka berättelser. Titta, där är vår starthäst. Där är den. Där, titta, där är han. Ja. Där är du. Vadå jag? Det är ju du. Det är vårt barn. Vårt barn. Vi är inte Star Rider. Nej. Okej, okay, så. Vi, nu kan vi stå stilla lite. Vi tänkte att det kunde vara kul att testa det nya. Ska du sitta med headsetet på dig? Jag ville bara höra i början. För det var lite ny. Bara om vi hade lagt in för okay. Någonting. Vi ville testa att göra ett nytt konto för vi ville se hur det ser ut nu när man börjar i det nya området som har kommit. Ja. Så vi tänkte att det kunde vara roligt. Och om man inte vill starta ett eget konto själv så tänker jag att man får vara med och titta här. Ja. Så att jag och Olivia sitter vid samma dator. Så att det är bara jag som styr och Olivia får sitta bredvid. Ja, jag är hemma hos Jenny. Så... Yes. Det här är vår nya karaktär. Hon heter Olivia. Vill du presentera dig själv? Det är inte mig själv. Det, va? Det är det ju. Nej. Va? För den här tjejen heter Olivia... Greenstorm. Ja. Så det är vårt love child. Ja, vår skapelse. Det nya området ligger mellan Moorland och... ja, Dews gård. Egentligen. Ja, ja, men den ligger liksom... Det tillhör Moorland. Ja. Så vi tänkte vi ska bara testa att göra nya startuppdragen och allting liksom. Mm. Bara för att det kunde vara roligt. Så vi tänkte vi kommer inte streama superlänge. Men vi testar bara. Nej. Vi behöver ta in lite hästar och grejer. Ja. Okej. Okay. Hej Olivia. Välkommen till Jorviks ridläger. Så det är Maja vi träffar nu då. Det är jag som är Maja, föreståndare och huvudlärare. Idag har vi två elever som börjar tillsammans. Låt mig presentera er för varandra. Olivia är ny på Jorvik. Lisa flyttade hit för ett tag sedan, men har varit på resande fot den senaste tiden. Ja, vi skulle ju träffa alla... Alla... Vad heter det? Ja, ödesryttare. Ja, precis. Hej Olivia, kul att träffas. Den här tjötnosen är min häst, Starshine. Jag hade en läskig upplevelse när jag var yngre, men nu när jag har Starshine vill jag bygga upp mitt självförtroende igen, så jag kommer att ta några lektioner. Det där är hästen du ska rida på, Olivia. Det är ett jurvikisk varmblod som fått en stallplats här av en generös sponsor som vi... Medan vi letar efter ett permanent hem. Men hästen har inte knutit an till någon. Vill du ha lite koll i chatten, ja, bara? Jag håller koll, men jag tänker inte prata samtidigt som du pratar. Det bryter lite mot normen här att para ihop en människa och en häst om de inte delar ett starkt band. Det är sant. När jag flyttade till Jorvik var det många som sa till mig att bandet mellan människa och häst är starkare här än någon annanstans i världen. Och jag har insett att det är så. De flesta lokalborna säger att det är tack vare Aidins gåva som Jorvik har en speciell relation med hästar. Vilket antingen är jurvikisk mytologi eller sanningen med stort S beroende på vem du pratar med. Vi har precis börjat med... vi åkte en färja och sen så nu är det här de första questarna eller vad man ska säga vi gör. Hästen verkar väldigt uppspelt idag. Du kan gå fram till den, Olivia. Du kanske har förmågan att lugna den. Wow. Okej, okay, gå till... Okej. Okay. Men stäng. Okej. Okay. Vänta, vi behöver kanske inte rusa fram till hästen. Jag har mysigt med en stream nu. Har inte haft en bra dag alls på jobbet. Så himla skönt att få stänga av och lyssna på er. Mm. Välkommen. Titta!
Åh, nu fick jag ju se nya startutrustningen också, för den fick jag ju inte se på mitt konto igår. Wow, vad fint. Åh, Starshine påminner mig om när vi träffades. Gnägg. Grattis Olivia, du verkar ha fått en vän för livet. Det första du behöver göra är att sitta upp på din häst. Det ser lite kyligt ut med t-shirt, måste jag ju säga. Ja. Okej, jag hittade det här på webben. Nej Siri! Alltså, jag måste inaktivera Siri. Hon får inte vara med. Jag tänker det varje gång vi streamar och hon börjar lägga sig i. Och sen så glömmer jag ju bort det. Okej, vi ska hoppa upp på hästen. Jag stod och väntade på bussen ganska länge. Sen bestämde jag mig för att åka med en annan buss. Men precis då såg jag att bussen jag väntat på hade precis kommit in. Så nu ändrade jag mig. Och ni, Siri. Ja, men alltså Siri, hon är så bråkig. Ni hör helt klart ihop. Vad vill du att din nya vän ska heta? Jag tänkte ägg. Gillar du det? Gnägg. Det är perfekt. Du och ägg kommer att få uppleva massor av härliga äventyr, Olivia. Janne, jag döpt hästen. FYI. Varför ska du hata mig? Du sa ju, ja, det är ett jättefint namn. Om jag hade fått köpa min drömme skulle jag kalla den ägg också. Nej. Men. Men. Okej, jag kan se att du sitter bra. Har du suttit på en häst förut? Ja. Har du det? Okej, ja. Grymt, vi följer ditt tempo så kan du ta dig igenom lektionerna i din egen takt. Nu tar vi ut ägg på en tur. Min gissning är att du är en riktig spänningssökare som älskar höga hastigheter. Men man måste börja med små steg innan man kan springa, eller hur? Vi tar och går igenom äggs gångarter. Kom igen, nu kör vi tillsammans. Det nya området ligger, om du rider till stranden imorgon så kommer du se en träbro över. Så där är området. Mm. Man måste inte göra något för att låsa upp den någonting, utan det finns. Det är bara springa dit. Okej, nu ska vi rida på ägg. Vilken vinterhäst i Vinterbyn tycker ni jag ska köpa? Vill nog köpa en arab, men vet inte vilken. Jag skulle nog vänta till nästa vecka. Eftersom det kommer två nya då. Eller fyra nya. De två är ju inte vinterhästar, men nu ska vi öka tempot här. Åh, hej hej! Sakta ner, okej. Jag kommer inte att bli vän med någon på det här kontot. Jag tror inte vi kommer spela särskilt mycket på det här kontot. Fint, allt som rör sig måste veta hur man stannar. Rid bort och stanna så plötsligt du kan. Okej, ska vi lära oss att tvärnita det första vi gör? Du och ägg jobbar verkligen bra ihop. Vi testar något som är lite mer utmanande. Först vill jag att du hämtar bommen där borta. Placera den sedan på hindret som jag har förberett. Okej, vi gör faktiskt så här. Jag tror hästarna kommer vara batterade hela tiden Vinterbyn är här. Mm. För jag har inte sett något annat. Hur lyckas man med att skapa ett nytt konto? Så, för vad jag vet brukar man behöva en mail och lösenord och tror man inte kan använda samma mail för flera konton. Nej, utan man behöver en unik mail för varje konto man skapar eller vad man ska säga. Men jag har lite mailadresser som jag inte du har lite som ligger där bara. Så vi tog en av mina mailadresser. Okej, nej men titta, nu har vi en hötus också. Gnistor. Gnistor visar något av intresse. Klicka på objektet som gnistorna omger. Du kan också trycka på E när du står nära objektet. Ja, så vi har gett djävulskapet ett namn nu. Ja. Det är gnistor. Ja. Det blåa glittret. Ja. Det är det värsta. Fast där är ju orange glitter. Det är ju inte blått glitter. Men jag tror det är för att det är snö. Nej. Eller? Nej. Okej, måste jag hoppa av hästen eller kan jag ta bommen ifrån hästryggen? Ah, nice! Wow! Titta, det är snö på den! Klicka på hindret för att placera bommen. Okej. Titta vad snällt han travar. Utmärkt, du kan säkert gissa vad som kommer härnäst. Nu ska du hoppa över hindret som du precis har byggt. Lisa, kör först. Olivia, följ efter. Okej. Vi började för 9 minuter sedan. Yes. Oj, nu ska vi lära oss hoppa här. Oh, vi borde kunna travhoppa över hindret ju. Ja. Okej, kom igen ägg. Yes! Kom igen ägg. Han heter det. Sluta mobba ägg. Jag tänker mobba ägg. Men, bra jobbat, du är färdig med dagens lektioner. Det känns tryggt att släppa ut dig från paddocken. Du skulle bara veta.
Okej, ett gult utropstecken betyder att den här personen vill något. Klicka på personen för att starta ett uppdrag. Du kan också trycka på E när du står nära personen. Okej. Jag vill så gärna att du träffar vår vän Alex. Jag har en stark känsla av att ni kommer bli bra kompisar. Okej. Vad mycket de förklarar mer nu än vad de gjorde innan. Ja. Då var det typ, gå hit och gör det här. Yes. Ja, du kommer älska. Någon kan få mig att skratta tills jag gråter. Jag har några saker att plocka undan. Ni två kan gå och leta upp henne så ses vi senare. Jag rider med dig. Visa vägen. Okej. Vi vet ju inte vad vägen är än. Oh, nu öppnas det till världen. Ja. Om ditt uppdrag är att plocka upp eller hitta ett objekt så kommer målet att vara markerat på din minikarta med en cirkel. Ja, ja. Okej. Ja, men jag tror du får leva med... Vi får inte gå någonstans. Nej. Men jag tror du får leva med den texten ner där. Ja, den försvann nu. Kommer från stallet nu, det var så kallt. Ja, jag kan tänka mig att det är kallt nu. Mm. Det där med vår lille hötus. Ska vi inte lära oss hur man tar hand om hästen? Det kanske kommer senare. Kanske. För det var ju annars det absolut första man lärde sig. Du fick ju inte ens hoppa upp på hästen innan du hade lärt dig att ta hand om den. Nej. Men jag antar att det är ändå logiskt eftersom hästen var salad och klar liksom. Ja, jo men precis. Jag är på bussen nu som jag vill med på snart hemma. Nice, bra jobbat. Förut var det gå dit och hämta det äpplet typ. Och nu... Och det ligger 50 meter bort. Oj, hallå. Men det är Alex. Mm. Hon ser i alla fall ut att vara klädd för... Jag trodde hon hade sandaler med strumpor i först innan jag såg hon hade på sig. Ett grönt uppdragstecken betyder att du har gjort allt som krävs för att slutföra ett uppdrag. Klicka på personen för att få avsluta uppdraget och få din belöning. Okej. Hej Alex. Hej, du måste vara ny på Jurvik. Jag heter Alex. Oj, det stod något om Expo där som jag inte läste. Kul att träffas Olivia. Det var länge sedan, Lisa. Jag kom just från Morland. Det ligger precis över bron här. Du får säkert chansen att utforska det så mycket du vill när du kommit på plats ordentligt, Olivia. Ja, självklart. Starshine har dig gärna på ryggen. Vad säger som att ta en liten ridtur på pollarna för att titta runt på lägerplatsen innan vi beger oss till stallet? Det låter toppen, antar jag. Ja. vad händer om man ringer hem? Hamnar man i Morland? Jag vet inte. Jag tror inte vi har typ ett hemstall. Jag vet inte heller. Jag tänker att det kanske är dumt att testa. Ja, då kanske uppdragen avbryts liksom och det blir något fel. För jag vet att det var jättelänge sedan, men Magnus bror skulle skapa ett konto. Bara för skojs skull. Mm. Bara för att han så här, ja, men han såg att jag spelade och det var när spelet fortfarande var ganska nytt. Det var kanske... Det här måste ha varit början på 2012, tror jag. Och då gjorde han ett konto. Men av någon anledning så fick han aldrig uppdraget när man ska hämta hinken och borsten och det här. Oh. Så han kunde ju aldrig ta hand om sin häst. För det fanns ju inte stallhjälp på den tiden. Nej. Så hans häst var ju konstant jätteledsen. Nej. Vad rekommenderar ni för vinterhästar? Jag är lite sugen på att köpa den nya Lebbe-kursen nästa vecka, men annars är ju islandshästen så söt. Men det är ju... Men sen så är alla kläder och så vidare jättefina, så det är svårt. Ja. jag vet inte. Jag skulle säga vänta tills du har sett dem in i spelet, ja. Kanske när de har kommit. Så kan man se nästa vecka. Strålande. Uppdragslag. Okej, vi kan trycka på L för att komma åt alla våra uppdrag. Det här är också en grej som man typ fick lista ut själv när jag började spela. Mm. Men då var det liksom, det var samma kontroller som i WoW, så jag bara, oh ja. Okej. Rid nära Alex och Lisa för att fortsätta rita. Vart tog de vägen då? De är långt framför dig. Ja, men jag kanske tittade på alla andras outfit som stod här. Oj, vi ska rida i vattnet och grejer. Det var inte bara Justin de uppdaterade. De har pillat lite på Loretta. Hon har fått en hjälm. Mm. Och sen har även, är det Beatrice? Ja. Hon har fått en ny häst. Det är hon som står borta vid där den gamla polebändningbanan var. Mm. Ridlägre stugor är ganska mysiga. Okej. Kan ni testa Tales of Rain Ravine någon gång?
Jag vet inte riktigt vad det är. Jag har inte fattat vad det går ut på. Nej. Är det någon i spelet som spelar, någon i chatten som spelar det? Disiga dungen är kul att utforska i dagsljus. Det är bara en liten skog men ändå ganska läskig på natten. Okej. Okej. Loretta fick en ny sadel också. Ja, det kanske hon fick. Vart tog de vägen? Där. Så mysigt ändå att göra det här när det är vinter när man börjar. Ja. Känns det nostalgiskt för dig? För visst var det vinter i spelet när du började spela. Mm. Har du shoppat något än? Du har förmodligen inte haft tid. Det är absolut värt att ta en titt på senare. Jag tror vi inte har några pengar. Nej, lite så. Var ska vi få pengar ifrån, Alex? Vi har ju inte fått göra något jobb än. Nu är vi vid stallet. Dags att låta Starshine och Egg vila. Det står här vad vi är på för server och det står i titeln också vilken server vi är på. Nu är vi vid stallet. Dags att låta Starshine och Egg vila. Läste jag precis det? Jag lovar att ringa pappa. Kan du hjälpa mig att ge Starshine vatten, Alex? Ja, självklart. Okej. Okay. Sitta av hästen. Det är illa att vi får lära oss det först nu. Ja, vi har inte behövt hoppa av hästen innan så. Nej. Här, jag har en äggtuss. Tuss till ägg. Den här ön kom i... Går? Onsdags tänkte jag säga, men det är igår. Det är bara torsdag. Kolla så törstiga ägg och Starshine är. Bäst vi löser det. Det är bara att ta den här hinken, fylla den vid brunnen och sen hälla vattnet i tråget. Snälla stegra inte i oss. Det blir jättesvårt att göra uppdrag om det är någon som står mitt i en. Okej, vi ska hämta hinken och hämta vatten. Eller hinken har vi kanske. Men hästens namn. Vi gör så. Alltså det var Olivia som valde namnet. Hon ville så gärna ha det namnet. Vi är inga pengar. Nej, vi är fattiga själar. Vi är fattig på en dräng. Var är den här? Jag sprang ju in i den igår. Ja, den är på baksidan av stallet typ. Men det är ju inte en brunn, det är bara en liten sån här. En liten sån där som jag ville ha. Vattenpump. Ja, så heter det. Vänta, det är staket här. Ja, men du ska inte in där. Jag sprang fel. Var är den här brunnen? Jag såg den igår. Ja, men nej, vänta, här är brunnen. Vad hände med Genshin Impact-videorna? Ja, det beror på om du frågar mig eller Olivia. Jag tror inte jag har sagt att jag ska alltså fortsätta. Jag testade ju bara att spela med dig. Ja. Liksom. Olivia däremot är duktig på att lägga upp på sin YouTube-kanal. Den heter Hailey Green River. Hailey Rainstorm. Nej, grejen är den. Jag hade jättegärna fortsatt med Genshin-videos, men jag tycker det är svårt att spela det och göra en video och redigera ihop. Så det jag hade velat göra är att streama när jag spelar igenom storyn. Mm. Men jag måste kolla så jag kan streama från mitt nät och jag har bara inte gjort det än. Vi ska prova. Det finns alltid sysslor att göra vid stallet. Den här sysslan är ganska enkel om inte hinken läcker. Linda, du skrämde mig genom att sitta för stilla. För gärna lite oväsen när du läser tyst, okej? Okay? Det ser kallt ut. Åh, det ser ut som att det är så vasst på baksidan av låren. Hon läser avancerade saker. Kan du läsa den skrivstilen där? Säger det blå. Alltså, Linda är så söt. Var det inte många uppdrag i början där man behövde sova över? Har ett minne av att jag sov över eller väntade till dagen efter med många gånger? Jag tror att det kommer först efter man har blivit Star Rider, helt ärligt. Precis i början så är det inte mycket. Nej, men det är ju upp till level 5 tror jag man kan spela gratis. Tror jag. Släpp den där boken nu och kom och träffa Olivia. Vi har redan träffats. Tjena. När träffades ni? Jättelänge sedan. Omöjligt, Olivia kom just till Jurik för att vara med på ridlägret. Skumt, antar jag att jag bara fick en liten déjà vu. Trevligt att råkas. Alltså jag har... Icka. Du är så duktig. Det är förmodligen bra att ni fick mig att släppa boken, för Maja bad mig att gå och samla ved.
Alla ber alltid någon annan om hjälp här. Ja. Sysslorna tar aldrig slut. Titta, kom. Jag har inte tänkt på att nu har vi en levelbar så man ser exakt hur långt man har kvar. Mm. Jag såg lite drivved som vi kan använda till lägerelden. Okej. Okay. Olivia, vill du hänga med mig och hämta drivveden? Det är en härlig ridtur vid vattnet. Klart jag vill visa. Kan inte jag få säga nej? Nej, du får inte säga nej. Man får inte säga nej. Klart jag vill. Nu ska vi se vem som kan plocka upp mest drivved. Klara, färdiga, gå. Alex, det är ingen tävling. Kom igen Olivia, vi rider tillsammans. Det är jätteweird att gubben heter Olivia. Det är jätteroligt tycker jag. Okej. Okay. Just det, jag kommer ihåg att jag sov över väldigt många gånger när jag kom in i på när någon tant behövde 24 timmar på sig att steka köttbullar. Det tar lång tid att rulla köttbullar. Så, åh, Linda plockade upp också. Jag såg det. Wow, vi hon har inte allt jättefort. Själv. Nej, men Linda, sluta puttas. Vi får gå i vattnet. Det kommer att vara jätteblöta. Det ser ut som en fisk. Oj, nu löper hon här. Hallå? Linda, chilla lite. Jag har precis lärt hända den här sen. Ja, vi skulle inte plocka upp så många. Vi ska ha 5. Ja. Min häst är inte så snabb. Det går ju mer bakåt än framåt. Jag tycker inte vi ska mobba ägg. Han gör så gott han kan. Fast jag tycker vi kan mobba ägg lite grann. Varför? Varför ska du mobba våran häst? Vad tror du? Det var du som valde ägg. Nej, det var det inte. Det var du. Jag satt och pillade på min telefon när du bara... Ja, du erkände precis att du släppte mig lös och göra saker. Då får du skylla dig. Hur kom vi på namnet ägg? Alltså det kändes bara rätt. Kände du en connection ja. Med ägg liksom? Det kändes bra. Ja, ah, kolla Linda, jag vann. Jag tror inte det var en tävling. Fast det var ju, nu när jag vann var det solklart en tävling. Återvänd till Alex, okej. Okay. Linda, du är jättelångsam och du kan galoppera snabbt med din häst. Bara jag som undrar vart på Jorvik polisen håller till, om det ens finns poliser på Jorvik. Alltså det är en mycket bra fråga. Det verkar ju inte finnas några poliser här. Nej. Vi verkar ju kunna göra lite vad vi vill. Alltså ägg är så snabb. Har du sett? Wow. Om det vore ett ägg, skulle du vara ett löskokt eller ett hårdkokt ägg då? Hårdkokt. Mm. Du då? Nej, alltså jag tycker inte om löskokt ägg. Den här drivveden är perfekt. Tack, jag plockade den själv. Med hjälp av ägg. Jag tror att vi har tillräckligt för att få till en rejäl lägereld ikväll. Ska vi göra det i snön? Okej. Okay. Olivia, vi andra har fortfarande sysslor som måste göras. Om vi bidrar med några shillings kanske du kan hämta maten till grillningen. Okej. Okay. Hon försöker lura mig. Ja. Välkommen till Jorvik. Blir man hasslad det första som händer. Matbutiken ligger nära. Du kan välja vad du vill. Det här är enda butiken. Alltså, finns det inget typ Ica Maxi? Jag tror inte de säljer monster här. Ekologiskt och så. Köp så det räcker till 6 personer. Maja, läraren du träffade i morse kommer såklart vara där. Och vår vän Ann kommer. Jaha, jag läste Maja och läraren. Men du var Maja. Ja. Det var jag som inte läste. Hur? Jag är förvirrad nu. Vadå? Hur kommer Ann hit? Ja, men hon har inte fastnat i Pandorien. Dö. Ja, okay. I guess. Dessutom skulle hon väl försvinna från en tävling i Frankrike? Ja. Då kan hon inte vara på Jorvik. Nej, jag vet inte. Det jag är förstår inte nu. Det är lite oklart hur det här går ihop när alla ödesryttare bara försvinner sen. Men... Tina. Okej. Okay. Men! Ost. Marshmallows. Va? Vad är det där? Kycklingklubba. Det här en såg... En bit ost.
Fanns det här igår? Jag såg inte det. Jag tror det fanns igår. Korvar, marshmallows och morötter. Smakar bra rostade förmodligen. Vad vill vi ha? Ja, vi kan ju bara köra upp en sak. Vi måste välja väl nu. Vad ska vi välja? En korv, en marshmallow eller en kycklingbit? Eller en morot? Vi kan inte grilla morot. Varför skulle man inte kunna det? Du kan ju ugnsrosta en morot, då kan du grilla den. Nej, men vi kan inte... Våra nya vänner vill att vi ska fixa en middag. Vi kan inte komma med... De avgör om vi ska vara deras vänner nu. Ja. De så ser vad vi väljer och så bara... Oh. Nu valde jag morot. Men jag kommer testa att grilla allt senare, men... Gick upp till level 23 idag, är så glad. Åh, kyckling och klubban. Ja, men då har vi fått två på den... Ska vi ta den då? Kycklingklubba? Ja. Oh. Det är alla mina pengar. Det är ju ett rån. Ja. Okej. Okay. Och det är nu de bara, du kan inte grilla den. Åh, kyckling blir supergott med lite kryddor. Ikväll blir det fest. Tack för att du hämtade det här. Utforska gärna området lite, Olivia. Det kan vara mysigt att tillbringa en lite egen tid med ägg. Vi är vid lägerelden när du är redo för middag. Okej. Okay. Kan jag få tillbaka pengar? Du får inga pengar. Nej. Ja, ja. Det blir inga pengar. Men jag vill ha. Jag vill ha pengar. Hur ska jag annars kunna köpa morötter för att grilla? Ska vara med på baronessans kamp för första gången. Lycka till, hoppas det går bra. Åh, oh, jag är jättetaggad på att göra de nya championaten i snön. Oh. Ashley Rainstar. Det var fint. Ja. Fast ägg. Fast ägg. Jag tycker att ägg är det finaste hästnamnet. Jag älskar att de har sin så här standard som de alltid sitter liksom. Ja. Olivia, du kommer precis lagom. Kom och sätt dig. Okej. Okay. Åh, oh, vad mysigt. Jag vill ha en bild på det här. Det är jättemysigt. Varför får inte Maja sitta ner? Vi saknar någon. Ja, titta, där kommer han. Nu är alla här. Vad kommer han ha för häst, tror du? Jag vet inte. Det får vi se nu. Åh. Det är Concord. Ja. Alltså, så. Alltså det är lite synd att det är en gammal dressyrsadel, men... Ja. Jättefin. Men hon har ett nytt träns. Ja. Hejsan, jag heter Ann och det här är Concord. Jag är här som gästlärare idag. Genom att ge lektioner håller vi oss i toppform inför tävlingar. Vi ska på en stor tävling nästa vecka. Hur är det med dig, Olivia? Hur är det? Utmattad och lycklig längtar efter nästa lektion. Alltså vi sitter där på vår lilla hötus. Titta marshmallowsen. Ja. Gud vad mysigt. Vad ska vi ta? Utmattad och lycklig. Längtar efter nästa lektion. Längtar efter nästa lektion. Jag ska påminna dig om det när du vaknar upp stel och öm imorgon. Lisa, kan du sjunga en sång innan vi lägger oss? Ja, självklart. Nu hör ju inte jag något ljud. Du kanske kan lyssna. Jag lyssnar. Du får lyssna. Men alltså, det här är så mysigt. Sjunger hon för oss? Nej, jag spelar bara gitarr. Ja, men det är också fint. Alltså, nej, nu sjunger hon. Vad sjunger hon för låt? Jag vet inte vad den heter. Vänta, men jag vill också här. Lyssna. Är det Star Riders den heter? Ja, det är det. Det är jättefint. Plopp. Plopp. Nej, alltså grejen är att jag kan inte sitta med headsetet på, för då hör ju inte... Alltså Olivia hör ju inte det här och jag hör inte Olivia, så därför så har vi ingen headset. Vet ni när det är snöstormar? Alltså det är väl ett visst antal man kan göra varje dag nu som kommer en gång varje hel timme. Tror jag. Ja. Jag har inte kollat så jättemycket på det där. Gud vad kallt att sitta direkt på snön. Ja, det ser lite kyligt ut. Men jag ville heller inte stänga av snön. Det var lite kul att den var på direkt när vi startade också. Mm. Vad gör ni? Vi har startat ett nytt konto för vi vill se hur det ser ut när man börjar spela nu. Ja, de gjorde det här i onsdag, eller ja, igår.
Så vi ville kika på det. Jag går och lägger mig. Kom Olivia, jag följer med dig till din stuga. Det är inget så här, vill du också gå och lägga dig? Eller är det bara, nej, nu ska du i säng. Jag måste tydligen sova. Vänta, jag är redo med mitt hö. Med mitt hö? Jag ska sova med min hötuss. Jag ska ha den som gudde. Det är så här när man inte har varit på ett ställe innan. Man vet ju inte vad de har för kuddar. Hur stänger man av snön, Jenny? Du kanske kan visa. Här uppe finns det en snöflinga. Och om man klickar där så står det slå av slash på snöeffekt. Vi har haft live i en halvtimme. Och jag vet inte om vi kommer göra mer uppdrag på kontot senare. Jag tror inte vi kommer spela in video så direkt. Nej, alltså du har ju ditt bergkonto som du har hållit på med, eller vad man ska säga. Så. Här, varsågod Olivia. Jag har ett konto till dig som du kan göra playthrough på. Nej. Nej, ja, ja. Nej. Trodde ni pratade med Olivia som du spelar med? Vi har Olivia här, och så har vi Olivia hos mig. Ja. Ja. Det är inte alls förvirrande, eller? Va? Jo, det var ju du som bara, snälla kan den heta som nej, jag heter? Och jag bara, nej, du såg Olivia i namnlistan och sen vände du dig om till mig med glittrande ögon och sa, snälla. Det kan ha varit så. Men du heter i alla fall inte Ägg. Nej. Tänk om jag hade kunnat döpa dig till Äggson. Okej, nu ska vi titta i stugan. Oh. Här är det. Okej. Okay. Bra jobbat där ute idag Olivia. Vi är så glada att du är här. Dröm söt. Dags att vila. Eller är det? Är det här ett hot? Okej. Va? Ska det där vara ögon som somnar? Eller? Jag vet inte. Sover vi här ute? Fick vi inte ens gå in? Vad händer? Var är jag? Är det här en dröm? Vad är det där borta? Jag tror du vill att jag följer efter. Vad är det här? Oh. Det är väl Fripp, eller? Jag tror att det ska vara Fripp. Nej, men klappa inte hästen nu. Jag ville ta en bild här. Jag vill inte ha med hötusen bara. Okej. Okay. Spring inte så fort, min häst. Kolla! Wow. Oh. Det är inte det. Okej. Okay. Vi blir typ introducerade till allt på en gång här. Ja, det är lite pandorisk energi här också antar jag. Ja. Alltså det här är jättekult. Men det här är ju vår dröm nu. Eller alltså, vi drömmer ju. Ja, men det är jättekul. Ja. Jag gör en käpphäst medan jag lyssnar på er. Nice. Hoppas det går bra. Wow. Hur långt ska vi springa? Var är vi ens? Vad ska det liksom vara? Alltså, ja, vi är ju typ där vi var innan, men ja. Vad är det här för plats i spelet? Den lilla ekorren som sitter där. Ja. Hur långt ska du springa? Var ska du? Ja, du skulle ju följa efter. Men jag tror att han ska stanna här uppe. Nej. Oh. Det var där runstenen var till för då. Ja. Den var vi och tittade på igår när vi streamade. Åh. Coolt ju. Jag tror du ska klicka på den. Jag tror det med. Jag vill bara en bild. Utan hötusen. Oh. Oj. Allt klias. Oj. Är vi i någon smage nu eller vad? Åh! Oh. Åh! Oh. Den fjärde mörkerryttaren. Ja. Oh. Titta, titta. Wow. Det blir ju lite förstört över att vi har en hötuss i arm. Ja. Armen, handen, men... Heidens harpa. Oh, där är han. Där
det här är så mycket coolare än när jag började spela. Lite så. Jag känner mig lite rånad på min upplevelse. Okej, har vi drömt klart nu? Har vi drömt klart nu? God morgon Olivia, upp och hoppa nu. Dags att äta frukost med de andra vid lägerelden. Alltså jag vill inte vara sån, men har vi inget köksbord? Inomhus, det snöar. Mot lägerelden. Jag ska äta mitt hö. Tänk för alla nya spelare som börjar nu och bara, hö i min hand. Alltså det blir lite förstörd upplevelse, absolut. Ja. Jag trodde de skulle ha fixat det här tills idag. Sånt brukar de ändå vara ganska snabba med att fixa. Har Maja haft en egen häst innan? Det har hon inte, va? Nej. Jag antar att det här är henne häst då. Ja. Det var väldigt söt. Okay. God morgon, kampare. Har du sovit gott, Olivia? Har du sovit gott? Mm. Du ser fortfarande lite trött ut. Jag hade en jättekonstig dröm. Jag ska försöka beskriva den. Den började med att jag red i skogen. Och sen vaknade jag. Jaha. Vi berättade hela. Helt galet, Olivia. Den där drömmen låter läskig. Var du rädd när du vaknade? En riktig mardröm var det väl inte? Nej, drömmar är inget att vara rädd för. Nej, den tar vi. Har du ofta konstiga drömmar? De ser jättesussiga. Vad har vi? Har vi livlig fantasi eller har vi ätit för mycket mat? Det måste varit den där kycklingen igår. Alltså. Ja, den kanske inte hade blivit hanterad på rätt sätt. Kyckling är ganska känsligt. Ja. Du nämnde skugglika figurer som människor, eller? Ni var med i den allihopa, tar vi, va? Majas häst är väl hästen på Glömda hedarna? Nej, det är Ellie. Ja. Maja har ju en häst som heter Ellie som är vid Glömda hedarna, men vid stallet har hon inte haft någon, va? När hon har stått i Moorland. Inte som är liksom, som de säger, är hennes. Det är ju den hästen som heter Lynx. Ja. Den Connemara har ju varit innan, jag vet inte vad det är nu, som hon ska ta hand om. Den som sparkar ut alla sömmar och grejer och är busig. Ja. Okej, vi fortsätter. Din dröm var verkligen skum, men nu är det ljust ute och dags att rida lite. Vi har gått upp i Läffel! Titta vad glada vi blev! Vi drar och hoppar. Det ger dig något annat att tänka på. Vi är tillbaka till paddocken, Olivia. Maja och jag möter upp dig där. Okej. Okay. Kom, ägg. Vi ska på hoppträning. Kom, ägg. Men det är inte mitt fel att du döpte hästen till ägg. Det var du som döpte hästen till ägg, Janne. Nej. Du har ingen bevis för att jag är i fel håll, tror jag. Ja. Jag är inte härifrån. Det är det ju. Men jag hittar ju inte här. Jag kom hit nyss. Åh, hej. Måste du peta på mig? Jag har inte ens varit i närheten. Du petade på min axel när du drog i ditt hår. Det var mitt hår som petade på dig. Varför petade du på mig håret? Okej. Okay. Hade jag börjat spela nu hade jag bara, wow, det här spelet känns så spännande. Ja. Mm. Lite skillnad. Men till Star Stables försvar, det här var typ enda hästspelet online som fanns när jag började spela. Ja. Så jag var ju ändå så här, wow, ett hästspel. Prata med mig när du är redo att tävla. Jag är redo att tävla. Prova på tävlingsbanan som jag har fixat. Det är en tävling helt utan stress. Det finns ingen timer. Så lär dig bara hur allt funkar och ha kul. Okej. När får vi pengar, Maja? Kan vi få en peng? Vi får aldrig pengar. Nej. Vi kommer inte ha råd att leva här på Jorvik. Hur mår vi då? Jag mår bra. Hur mår du? Jag mår bra. Jag är lite trött. Och nu? Ni kanske kan ha live någon dag när ni samlar snöflingor. Ja, det hade varit mysigt. Mm. Och hopp. Hur hittar ni SSO eller vart ni intresserade? Vad fick er att spela? Jag hittade genom att det var några av dem jag spelade ett annat spel med som började prata om det. Och de bara, vi har börjat spela det här, testa. Och jag bara, okej. Okay. Så var fast. Och du hittade via YouTube? Japp, jag fick upp det som rekommenderat att det var en som körde en playthrough på Star Stable och då började jag titta på de videosarna och sen ville jag börja spela spelet. Wow, bra jobbat! Okej,
Visst, väldigt bra. Men utan en timer så är det ingen tävling. Maja, alltså det du beskriver är ju i princip en nöjesrikt. Det är dags att göra det här ordentligt. Oj! Vilken sträng lärare vi har fått. Åh, vi kan levela upp vår häst. Åh, nu kan vi galoppera fortare. Yes, nu kan ägg vara ett snabbt ägg. Prova min bana med timer. Jag är här för att lära dig hur man vinner och sätter. Ja, jag kan behöva öva. Snälla Ann, hjälp oss. Jag sitter bredvid Janni medan hon spelar. För jag är hemma hos Janni. Yes. Så vi kunde inte spela ihop. Eller vad man ska säga. Jag ger bröd och Olivia att styra, men det vill hon inte. Säg till om du vill byta. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Okej. Du läser så bra. Fast jag gör ju verkligen inte det. Nej! Oh! Yes. Den du. Såg du den? Vi är supersnabba nu. Alltså, ägg kommer vinna den stora tävlingen. Ja, kolla, nu blev de imponerade. Ja. Bra jobbat, Olivia. Du var jätteduktig här. Mm. Men det är ju inte jag, det är ju vårt kärleksbarn har ju sagt. Men hon heter ju Olivia. Ja, det är Olivia. Hia har inte hiat sig på länge. Nej, Hia har lagt ner karriären tyvärr. Mm. Olivia har en ny karriär nu, men jag får inte berätta vad det är. Det är hemligt. Vad är det? Tittar du på mig sådär? Det var Olivia som valde namnet ägg. Nej. Okej, det kanske var jag. Men det är gulligt. Bra jobbat där, Olivia. Du och ägg rider bra tillsammans. Alltså, ägg är bra. Jätteduktig. Olivia, jag har en kuslig känsla av att ett lokalt namnmärke dök upp i den där drömmen du berättade om. Jag är inte säker, men kom, vi går till skogen bakom stugan och kollar om du känner något. Eller känner igen något. Skulle ta in mina hästar och såg att grannens unghäst var på rymmen. Tur att hon är lätt att möta med godis och väldigt snäll. Åh, alltså det är... Den paniken när hästar rymmer. Ja. Om man inte vet om man ska få tag i dem liksom. Nej. När jag började spela fick man inte ens hoppa förrän man var i en viss level och Star Rider. Ja, samma här. Oh, the times have changed. Ja, min hötus. Jag tror vi borde kika runt i skogen lite. Okej. Okay. Är det något här som ser bekant ut? Följ dina instinkter. Vi ser efter om min magkänsla stämde. Okej. Okay. Vad är det där borta? Rött sken. Vi rider mot det. Blir jag zappad nu? Testa. Nej. Det flög iväg. Oh, man ser det typ inte ens nu när det är snö. Nej. Kan jag klicka? Vad tar du iväg? Den är borta. Du kan ju stänga av snön också. Men det är mysigt med snö nu när vi hade snö från första början. Jag tror du bara ska springa efter, du ska liksom inte fånga. Oj, meteor kämpar upp. Ja, det är djup snö också. Titta, en lilla ekorren som vi såg innan. Det är så set. Mm. Oj, har en liten skettis på 45 år typ. Tror enda anledningen att han fortfarande lever är för fodret. Känner du igen den här platsen, Olivia? Kanske i min dröm så lyste den och det fanns skuggliga gestalter där, den va? Ja. Jag tror jag kan förklara det, men du måste ha ett öppet sinne. Jorviks ursprungsberättelse är full av magi och hängivenhet till en mytisk gudinna i konflikt med en ondskefull varelse. Det är en berättelse om uppoffring och ljus i kamp mot girighet och mörker. Det här är typ när man så här träffar en ny person och den så här verkar chill och nice först och sen så blir det konstigt. Ja. När de öppnar upp sig ber och ber. Aideen kommer ljus och liv och hästar till denna ö och det finns en druidkult
som håller hennes historia och syfte levande. Den här runstenen är deras. Det är inte dags för dig att lära dig allt än. Men du kan lära dig det här. Runstenen är en källa till godhet. Du kanske blir kallad att tjäna. Möjligen är du skyddad. Men så småningom på något sätt kommer du bli medveten om din roll i den här legenden. Den här episka striden. Om det är mer än bara en legend förstås. Och om du tror. Det här kändes lite som att vi blev invärvda i en sekt nu. Ja. Jag känner ju lite kanske att man inte ska nämna om en druidkult bara lite. Alltså. Eller att vi blir kallade att tjäna. Ja, jag känner liksom, kan vi i alla fall liksom lära känna varandra innan vi börjar prata om kulter och att jag ska tjäna ett syfte? Kan jag liksom få levla upp min häst lite först så jag kan fly från faran om jag behöver? Jag ska dra på danspass nu. Hej då, en fin kväll. Detsamma, hoppas det går bra. Ja, så kul. Åh, hej hej. Nu ser vi vad vi får fortsätta med. Vi pratar med de andra om det här. Vi rider tillbaka till lägerelden. Okej. Okay. Jag får fortfarande inga pengar. Nej. Du ge mig pengar. Du är ständigt fattig. Ja. Alltså ni lurar mig varje gång de säger Olivia. Så jag tror du säger till Olivia och så bara, ja ah, just det. Ja. Men Jannis ögon glittrade så mycket när hon såg att hon kunde välja en gubbe med namnet Olivia. Nej, men mitt namn finns inte. Och sen om hon är bråkig kan jag skrika Olivia! Fast varför skulle jag vara bråkig? Jag är aldrig bråkig. Det är du ju. Du är jättebråkig. Nej. Joho. Nämn ett tillfälle jag har varit bråkig. När du blir arg på mig för att jag vill göra någonting för dig. Då är jag ju inte bråkig. Det är du ju. Det är jag inte. Det är du visst. Nej. Jo, för evigt. Men. Jag sa för evigt. Det här är jättebra tips. Om ni vill vinna ett argument så säg bara för evigt. För då gäller det för evigt. Då kan inte den andra säga emot. Varför heter din häst ägg? Oj, det är ett fint namn. Och så. Varför sitter du med handen för ögonen och suckar åt mig? Jag suckar inte. Ni måste bara höra det här. Det hände något märkligt i skogen. Ni vet den där konstiga drömmen Olivia hade i natt. Öns runsten dök upp i den. Linda, tror du att drömmen kan ha varit en uppenbarelse? Lisa, väldigt kul. Här ska jag bara. Olivia, vi är helt normala här omkring. Blir inte avskräckt. Ja, fast jag är lite avskräckt. Ja, jag gillar hur hon försöker släta över det hela. Alex, allting är lugnt. Jag berättar lite om legenden om Jorvik för Olivia och förklarade att jag tror att den konstiga drömmen från i natt hade med den att göra. Hur mycket berättar de för dig, Olivia? Att det pågår en strid mellan gott och ont. Ja, jag tror det. Allt där stämmer ju nu. Ja. Åh, jag reflekterade inte över en sak innan. Vi har väl inte sett Ann utan nej. De pandoriska skadorna? Nej, det har vi inte. Hon är jättesöt. Alltså hon är jättesöt sen också, men vi har liksom inte sett den här versionen av Ann, tror jag. Nej. Inte. Just, det slog mig nu för jag bara, oj vilka gröna ögon hon har. Ja. Åh. Vi tar den då. Ja. Oroa dig inte Ann, jag gav bara en liten sammanfattning. Olivia kanske är typen som kan känna av mystiska vibbar. Eller så kanske det döljer sig mer i den här historien. Det får tiden utvisa. Just nu tycker jag vi fokuserar på nuet. Maja, vad är nästa punkt på schemat? Du är färdig med dina grundlektioner hos mig, Olivia. Du kan resa till Morland nu om du vill. Det är stallet på andra sidan bron. Det är där jag bor. Så självklart tycker jag att det är bästa stället på hela Jorvik. Vad är det där? Ursäkta! Du har ändå inte plats för den i din garderob. Vet du vad jag fick när jag började spela? Vet du? Det var en grön t-shirt. Ja, det var vi alla. Okej. Okay. Yes. Olivia, var försiktig där ute. Jag vill inte säga att din dröm var ett dåligt omen. Men ändå, vi ska vaka över dig och be våra vänner att göra detsamma. Jag ska ut och turnera med bandet snart. Men om du stannar på Jorvik så hoppas vi verkligen att vi får träffa dig igen. Åh, tror du att Ann kommer säga något om som ska tävla i Frankrike? Jag hoppas det. Ja, för annars blir det här jättekonstigt.
Såklart ni kommer att träffas igen. Olivia, jag rider med dig, men för säkerhets skull, här är en karta för att hjälpa dig hitta till stallet. Den visar andra platser på Jurvik också. Så den kan bli användbar om du skulle gå vilse. Åh, vi har fått vår karta. Vi har redan tittat på den innan i för sig, men ja. Är det slut nu? Hallå? Ska vi rida dit bort bara då? Ja, du kan ju testa och se vad som händer när vi rider till Morland, om det är lite ändringar där också. Kanske jag också ska skapa ett nytt konto, så är det intressant. Det var jättekul. I alla fall bara för att få känslan av att spela det här själv, eller vad man ska säga. Ann sa ju innan att hon skulle på en tävling nästa vecka. När sa hon det? Hon sa det innan på kvällen. Men Jaha. Hon sa inte specifikt att hon skulle till Frankrike. Ja, fast det kanske de har skrivit ur. Ja. Ur storyn. Jag har för mig att det var Frankrike i alla fall. Aj, alltså min axel. Är detta bara för gratisspelare? Alltså nej, det är om man startar ett nytt konto. Så man får... Ja, men det blir ju gratis. Eller vad man ska säga. Just det här. Mm. Min hals. Ja, min också samtidigt. Bra tajmat. Det känns alltid bra att komma tillbaka hem. Alltså, jag hade ju typ, så som vi bor, hade det där legat lika långt ifrån mitt hus, hade jag ju typ räknat det som hemma också. Ja. Hörde din axel eller vad? Åh nej! Förra gången var det fingret och nu var det axeln. Kan du sluta traumatisera människor? Men jag gör det ju inte med flit. Alltså du vet, jag brukar inte sitta och knäcka grejer med flit. Det bara låter om jag rör på mig. Välkommen till Moreland. Tack. Titta på tröjan, titta på tröjan, titta på tröjan. Men va? Åh! Oh. Nej! Jag vill också ha den. Star Stable, va? Men den här finns ju att köpa i globala shoppen. Ja. Jag vill ha den också. Titta, du och Ashley matchar. Matchy, matchy. Okej. Varför får inte vi den? Ja, men lite. Alltså, jag vill ha. Morlandstallet drivs av Thomas och hans son Justin. Åh, vi får träffa nya Justin. Sluta, jag gjorde inte så. Jag gjorde inte sådär med händerna. Du såg ingenting. Justin väntar på dig på den inre gårdsplanen. Han kommer att lära dig mer om hur du sköter om din häst. Ja, det kan vi behöva lära oss. Vi har bara ridit ridpass och... Ja, vi saknar borste och hovkrats. Ja, vi har inte fått den. Vi har bara hö. En liten hötus. Det kändes lite bättre med jackan, för det kändes lite kallt med t-shirt. Föredrar ni den gamla eller den nya introduktionen så länge? Den nya. Alltså det var ju mycket mer så här, man fick ju typ inte veta att det var så mycket magi och så. Alltså inte när jag började spela och inte när jag skapade Bow heller. Och det är inte så länge sedan. Nej. Nej, men det är ju verkligen så här. Det känns som att man bara, oj, jag är på ett riläger. Ja. Oj, jag är tydligen väldigt speciell. Ja. Oj, det är lite magi här och mörkerryttare och massa onda människor. Oj, nu måste jag rädda Jorvik. Nu känns det lite mer som att man bara, oj, men jag kanske är utvald ändå. Vad söt islandshästen var i Boots. Ja. Gud vad gullig. Okej, vi ska träffa Justin. Vi ska träffa Justin. Hej, du måste vara ny här. Du kan inte se så många människor, Justin. Du står ju bara här jämt som en mupp. Alltså hans väst. Jag vill ha den. Det är jag som är Justin. Du sa att du hette Olivia, va? Trevligt att träffas. Här på Morlandstallet värnar vi om våra hästars välmående. Och ha en häst är inte detsamma som egen cykel eller bil. Det är ett förhållande. Ju mer tid du tillbringar med hästar, desto mer kommer du se hur mycket ni måste ge till varandra. Men vi kan börja med hästskötselns grunder. Nu. Okej. Okay. Ibland önskar man att ni hade en livekamera så man får se vad tusan ni håller på med. Jag tror det är bäst för allas. För allas säkerhet psykiskt så borde ni kanske inte se vad vi gör. Nej. Nej. Okej, vi ska ta hand om hästen. Klicka på din hästs huvud. Jag läste klia på din hästs huvud. Jag är på gulligt. Okej.
anledningen till att vi bara ser hjärtan över. Jag ser inte vad ni skriver om ni skriver till oss. För att vi har inte registrerat det här kontot. Eller mejlen. yes. Okej, vi ska prova att klicka på knappen. Bra. Titta, vi kittlar ju honom under magen också. Med hötussen. Här, jag har ridit runt med den här ganska länge. Den är nog varm. Vad händer nu? Jaha. Jag trodde det hände något jättespännande. Ja, men den visar bara vart butiken är för hästmat. Ja. Okej. Okay. Vatten. Jag gillar att de lite snyggt la in det också. Att man kunde hämta en brunn innan. Ja. Och så borste lille hästen. Ja. Åh, titta vad glad han blev. Oj. Ja, men starthästarna dansar sådär. Nej, men det var snarare efter han hade dansat klart att det... Vad ska... Okej, ägg glad. Det är för att jag döpte honom till ägg. Titta, det ser ut som att vi är på något så här läger tillsammans och har fått likadana outfits. Ja. Bra jobbat, Olivia. Bra, Olivia. En häst som sköts om varje dag känner sig frisk och glad och kan springa snabbare. Hästar som inte får sin dagliga skötsel blir trötta och ledsna och springer långsammare. Jag slår vad om att ägg kommer att skötas om på bästa sätt av dig. Kan du ta hand om ägg? Efter du har kastat ut honom för stup och brytit alla hans ben. Det har ju inte ens hänt än. Det skulle aldrig hända dessutom. Jag har inte gjort det. Hö säljs i många butiker, särskilt i närheten av stall. Du har säkert redan lärt dig hur du fyller din hink från brunnen. Det är gratis såklart. Ja, men jag har inte fått några pengar. Du kan tjäna shillings genom att hjälpa till med sysslor i Mårlandstallet. Vi sätter upp jobb som måste göras på anslagstavlan vid stallet. Listan uppdateras dagligen så du kan komma förbi varje dag om du vill. Åh, ja, vi måste titta vilka vi har fått. Vänta för ett ögonblick. Ägg verkar ha lite ont i ryggen just nu. Åh nej. Vi ringer veterinären sen. Vi har fått in jättemånga. Jag kan se om de har ändrat någonting där. Detta är inte det nya intro. Jo. Alltså det här tillhör ju det gamla. Men anledningen till att vi fortsätter med att göra det här är för att Justin har blivit uppdaterad också. Ja. Och det är lite uppdaterat ändå. Han säger inte exakt samma saker. Och det är lite nya typ förtydligheter. Mm. Eller vad man ska säga med... Så det här är ändå uppdaterat. Så jag skulle säga att det ändå ingår i ett nytt intro. Ja. Träffa ridklubben Bobcat Girls. Okay. Jag tror att du och Egg är redo för en utmaning nu. Det finns en paddock precis utanför förbi butikerna där ute. Rid dit och prata med Loretta, en av ledarna för ridklubben Bobcat Girls. Hon kan ha lite vass attityd, men låt inte det skrämma dig. Be henne visa dig hur tävlingen fungerar här i Moreland. Okej. Min pappa Thomas vill träffa dig. Han verkar vilja be dig om något väldigt viktigt. Jag är rädd att det kan ha med våra problem här att göra. Mr. Campbell, den otäcka chefen på ett företag som heter GD, gör allt i sin makt för att vräka oss så han kan riva stallet och bygga lyxlägenheter här. Vi försöker komma på ett sätt att stoppa honom, men han är hal som en ål. Du borde kunna hitta Thomas utanför stallet. Du? Ja? Du måste rädda stallet. Ja, genom att vinna en stor tävling. Men alltså här hade det ju varit perfekt om de hade uppdaterat Thomas Moreland. För det är ändå en karaktär som vi träffar så tidigt. Ja. Men nej. Han är gammal och crusty. Hey, crusty boy. Vi har spelat den nya introduktionen till spelet. Så det är det man har missat. Så vi har precis kommit till Moreland. Mm. Tack för att du kom hit så snabbt, Olivia. Situationen med Mr. Campbell från GD håller på att fullständigt spåra ur. Jag behöver din hjälp. Okej, vi har precis träffats, men fine. Titta, vi har börjat bygga rykte. Är det vårt första rykte? Ja. Vårt första rykte. Tryck på C. Åh! Titta, ägg. Ska vi byt kön också? Inte välj kön, utan byt kön. Vad är han för något? Det känns som att han är en vallack. Ja.
Hur gammal är han? Det känns ju som en äldre herre. Men han är ju grå. Han är inte blivit helvit än. En vuxen då? Ja, men han kan vara, eller du sa han, han var ett gammalt ägg. Ja, det där är vårt gamla ägg. Vårt gamla ägg. Ja, jag är hemma hos Jenny. Jag hörde precis att han nästan har övertygat rådet om att GD äger rättigheterna till rådet med ett stort R också. Vilket är det här rådet de pratar om? Ja, det är rådet. Till marken när det finns knappt någon tid kvar att stoppa honom. Nu håller hans läskiga lantmätare på att sätta upp sin utrustning för att skapa en detaljerad karta till den planerade sprängningen. Jag är den rättmätiga ägaren av den här marken, men jag behöver få tid på mig för att bevisa det för rådet. Alltså menar han... Har det verkligen varit så innan? Jag behöver typ gå tillbaka och kolla på min första Bow-video, tror jag. Ja. För det känns inte som att... Vad är det? Där. Nej, truttet ägg. Ägg. Kan du hjälpa mig att rädda Morlandstallet? Vi måste uppehålla Mr. Campbells lantmätare för att köpa oss lite mer tid. Allt du behöver göra är att stänga av deras GPS-utrustning. De sätter upp den i området utanför stallet, mellan här och bergen där deras byggnadsplats ligger. Jag har markerat ungefär var GPS-utrustningen finns på din karta. Lycka till! Okej. Okay. Pengar! Oj, våra första pengar! Jag gillar att de bara går runt här och ser det helt juligt och grejer. Vad dåligt man ser markeringen och så när det är så ljust. Alltså ja, i snön. Du kan ju stänga av snön. Nej! Nej! Jag ska ha min snö, jag har väntat. Vi har spelat igenom första introduktionen på ön. Så vi har precis kommit till Morland, det är det man har missat. Det du har missat är helt enkelt det som är nytt. Ja. Jag vill prata med Loretta och se om hon säger något nytt. Oj! General Bobcat. Store shopkeeper Bobcat-butiken. Oh, nej, det här vill jag inte ha här. Nej, tryck på där. Så, bra. Jag tänker inte ens på att den där knappen finns där. Snälla Frio, vad gör du? Ja, du... Nu ser jag jätteförvirrad ut. Han ligger och gör ljud. Ja, det är jag som är Loretta. Låt mig gissa, Justin skickade hit dig för att du ska lära dig grunderna i tävlingsridning. Klart han gjorde. Alla på Målandstället vill gå med i min ridklubb. Vill vi? Lektion nummer 1. Bobcat accepterar bara de bästa. Om du vill rida med oss måste du förtjäna din plats. Lektion nummer 2. Träna, träna, träna. Tävlingen vässar dina färdigheter som ryttare. Hjälper din häst att uppnå sin potential och stärker bandet mellan er. Innan vi går vidare till lektion nummer 3 så måste jag se vilken nivå du och vad heter din häst. Säg inte att det är något fluff. Att det är fluffhjärta eller något sånt töntigt. Nej, det är ägg. Ägg? Okej, det kan jag väl jobba med. Jag bad min klubb ordna en övningsbana i paddocken. Oroa dig inte, den är väldigt grundläggande. Allt du behöver göra är att passera mellan flaggorna i rätt ordning innan tiden tar slut. Då ska vi se vad du och ägg kan. Du, vi kan en hel del, Loretta. Nu ska du få se. Jag tycker absolut man kan skapa ett konto bara för att testa spela igenom det första. Det tycker jag absolut är värt. Ja, det var ju mycket. Jag tänkte så att det bara skulle se lite annorlunda ut, men det var ju helt annat upplägg. Så jag skulle också säga att det är värt att göra. Okej, vänta, nu får vi gå. Kommer de nya hästarna som inte är magiska stanna för alltid? Jag tror det, men jag vet inte. Nej, det lär ju stå när de väl kommer. Men de har inte skrivit något om det nu, vad jag har sett. Jag tror vi får vänta och se. Ja, nu är du väl ändå imponerad av mig och ägg, Loretta. Ja, precis. Det var inte så illa för en nybörjare. Du och ägg är ett bra team. Du skulle kunna stanna i paddocken och rida runt i cirklar. Men om du... vill bli någon på Jurviks ridscen så måste du sikta högre. Lektion nummer 3. Gjorde vi inte precis lektion nummer 3? Jag är väldigt... Nöj dig aldrig med något mindre än storhet. Oj! På tal om storhet. Bartok och jag har en viktig tävling att förbereda oss inför. Den andra klubbledaren Tan kan ta över härifrån. Okej. Oj, vad mycket pengar vi fick. Åh, vi har 25 shillings. Kan vi köpa en halv hötus för? Ursäkta, alltså Charlotte! Ska ni ha live i en timme till?
vet inte. Ja, inte riktigt så länge. Vi behöver gå ut och ta in hästarna för att de är dyngsura för det har kommit så mycket blötsnö. Mm. Så jag vill gärna att de ska hinna torka lite inför natten sen. Du måste vara den nya tjejen som alla pratar om. Mitt namn är Tatiana, men mina vänner kallar mig Tern. Välkommen till Jorvik. Jag hoppas inte Loretta skrämde dig. Hon kan vara lite intensiv med nytillkomna, men hon menar väl. Hon tar ridning väldigt seriöst. Det är därför Loretta insisterar på att Bobcat ska hjälpa de nya ryttarna på Moorlandstallet att träna. Hon kallar det välgörenhet, men jag har en känsla av att hon letar efter en framtida Bobcats i hemlighet. Eller inte en framtida, utan efter framtida. Nu ska vi prata om tävlingar. Här på Jorvik är ridning en nationalsport. Alltså, finns det andra sporter? Alltså, jag har ju sett en fotboll en gång. Ja, men har vi någonsin sett en NPC eller någonting spela en fotboll? Nej, men det är det jag menar. Vi har liksom bara en sport. Ja. Ej häst. Ej häst. Ska vi prata om tävlingar? Var var jag ens? Det vet jag inte. Här på Jorvik är ridning en nationalsport. Du kommer inte ha några problem att hitta tävlingar när du utforskar. Att öva på tävlingsbanor är ett jättebra sätt att träna din häst varje dag. Jag ska låta dig prova vår grundläggande tävlingsbana. Kom ihåg, det är bara för träningssyfte. Bara gör ditt bästa. Okej. Okay. Ja, vi får göra den. Okej. Okay. Hej, hur fungerar snöstormarna? Du sitter jättelångt ifrån micken nu. Ja, jag vet, men jag behövde vila ryggen lite. Men varför tar du inte den andra stolen bara? Ja, för att... vi ska inte streama så jättelänge till, för vi måste gå ut och ta hand om hästarna. Jag tänkte inte att vi skulle sitta så länge. Vad sa du? Om snöstormarna? Ja, hur fungerar de? Alltså, det verkar ju som att man kan göra dem några gånger per dag. Men att, att det kommer en ny... Är det två nya, va? Varje hel timme. Jag vet, alltså jag har inte varit inne och spelat så himla mycket. För att jag såg att man bara men fick poletter ifrån snöstormarna. Så jag kände inte att det var värt att stressa med att göra dem hela tiden. Så som det var förra året. Så jag har inte bedrivit så stora undersökningar. Nej. Yes! Åh, vårt personliga rekord. Det var första gången vi gjorde tävlingen, men okej. Ja. Jag undrar hur Justin kommer se ut i andra uppdrag. Jag hoppas ju att han är uppdaterad i alla uppdrag han är med i nu. Mm. Så det inte kommer in en gammal Justin. Ja. Det var ganska bra för ditt första försök. Har du verkligen aldrig ridit på den hästen förut? Det verkar som att du och Ägg är som gjorda för varandra. Mm-hmm. Tack. Om du vill hjälpa Ägg att nå sin potential måste du träna varje dag. Tävlingsanordnare som jag ger dig en träningsomgång dagligen som hjälper din häst att utvecklas. Om du känner dig tävlingsinriktad kan du också besöka lopptavlan. Alltså, det är så konstigt ord. Lopptavlan. och försöka slå ett poängrekord så ofta du vill. När du använder lopptavlan så hjälper inte din häst att träna, men alla ryttare kan vinna band och de ryttare med bäst tider kan till och med vinna prispengar. Det var så trevligt att träffa dig, Olivia. Jag har så roligt i morgonanstallet. Du, glöm inte bort din träning. Okej. Okay. Va? Jag tänker på loppmetoden. Ja, jag med. Det är den jag kan tänka på. Är det där startoutfitten? Alltså, den startoutfitten är den med den här t-shirten. Sen så fick man den här jackan lite senare. Men jag bytte till den eftersom det såg lite varmare ut än att rida runt i t-shirt. Just den inte uppdaterade huvuduppdraget. Åh, nej! Gittans loppmetod. Finns det något uppdrag med Jenna eller hon bortglömt? Vi har ju inte pratat med henne än alls. Nej. Det är lite märkligt. För vi lär ju inte oss rida via Jenna nu. Nej. Utan nu gör vi ju det på ön. Ja. På ön. På ön. Jag vet att vi har tagit ett uppdrag som vi inte har lämnat in än. Men jag känner att jag vill nog faktiskt gå ut och ta in hästarna. För det har verkligen kommit blötsnö på dem hela dagen. Ja. Och jag behöver hänga deras tecken på tork så att de torkar. Ja. Och det kan ju ta en liten stund. Så jag tror faktiskt att vi får avsluta här. För nu har vi ju gjort det som är nytt liksom. Ja. Alltså allt det som är nytt. Gjorde de idag och var jättebesviken. Vad tråkigt att de inte har ändrat. Mm. För med ödesyttarna gjorde de ju så att de nya uppdragen, där var de uppdaterade. Men det kanske är så att han kommer vara i de gamla fortfarande. Ingen aning. Hur det är tänkt. Jag antar man får testa sig fram.
min karaktär släppte höbollen i sin hand för en minut och blev så lycklig och sen kom den tillbaka. Oh. Jag har också så här, jag bara, åh nej, men nu kanske de har löst det, och sen bara nej. Så springer man förbi någon som håller i något. Gillar du att ni ska avsluta när jag var tvungen att logga? Oh. Ja, men det var jättemysigt att ni kom och hängde med och kollade på det som var nytt. Jag hade gärna springit runt här, men jag känner att vi har inte riktigt tid, inte idag. Nej. Men nu har vi sett det som är nytt, och det andra är ju liksom, ja, det vanliga. Ni lämnar mig inte ägg. Vi får laga in och ta hand om ägg varje dag. Mm. Det är din uppgift nu, Olivia. Du måste ta hand om ägg, det är vårt kärleksbarn. Jag kommer glömma bort ägg. Du kommer låta ägg, och han kommer må så dåligt. Sådär. Vi har ju inga pengar till mat. Nej, jag vet inte hur vi ska ta hand om ägg. Hur ska vi ta hand om det här barnet vi har skaffat, Olivia? Jag vet inte, vi tänkte inte igenom det här. Nej, jag vet inte. Kan du ha live till på detta kontot? Alltså, det kan vi kanske ha senare. Men jag vet inte om jag orkar sitta och läsa exakt all text i en livestream. Alltså hela tiden. För det är jättemycket uppdrag i början ju. Ja. Det är mycket att läsa. Jag får kanske skapa ett konto så kan vi levla tillsammans. Ja, jättemysigt. Mm. Men din häst måste heta ägg. Ska vi ha dubbelägg? Dubbelägg, dubbelägg. Du ska hitta en Hailey. Hailey Eggson. Men så där, tack för att ni kom och hängde med. Mm. Tack Olivia för att du ville sitta här med mig. Tack för att jag fick sitta här med dig. Ha en jättebra kväll, hörni. Hej då.